Jäkla vetenskap. Ja, han kan Pöjsen. Inte finta, han är bland de bättre i världen. Kunskap är makt. Mitt finger som jag sa igår i Åsa. Vi ska göra det här avsnittet för att visa lite grann hur jag tänker. Det är ett intervallpass och framförallt en tröskeldag under hård träningsvecka som den här när vi är i fjällen och tränar. Och vad står på planen? På planen står skate, rullskidor, trösklar, det är 10 minuters drag ungefär. Och jag ska få ihop 80 minuter ungefär. Så är planen 70-80. Okej då, frukost nu. Hur laddar man upp inför ett sånt långt tröskelpass? Inför en sån här en intervalldag så gäller det att vara lite extra noga med så att man får i sig frukost och så man inte slarvar. Men inte övertänka heller, utan ta en vanlig frukost och inte krångla till det, utan få i sig det man gillar också. Okej, fristil, är det någonting att tänka på att förbereda utrustning för att få kvalitet i passet? Men det gäller ju att vara noga så att man har förberett sig ordentligt innan, så att man har slipade stavspetsar, man har fräscha rullskidor, man har vätska med sig, även kanske efterdryck också när det är ett hårt tryck där som man fyller på med lite protein och kolhydrater direkt efteråt också innan man åker hem. Och sen eventuellt ett par extra stavar då, om det skulle vara risk att man har stavarna. 80 minuter tröskel, vad tänker du på för att inte göra några misstag, och vilka misstag finns att göra? Jag vill bara kolla tillbaka på vad syftet är med dagen, och det är tröskel på schemat, och 80 minuter då är det inte att vi ska upp och mosa på max 4 precis lägga på kanten där, utan då gäller det hellre att ha lite marginal neråt och försöka kanske ligga på mellan 2 och 3 i laktat och inte försöka utmana detta. 2-3 i laktat för den som inte har en mätare för det, hur känner man av det ungefär? Ja, det ska inte vara ganska bekvämt, du ska ju åka fort, men du ska inte känna att du blir stum, utan du ska absolut hantera farten och hantera mjölksyran, som om du skulle få den under korta perioder så ska du direkt ner igen. Känna att det flyter på och att det är ett lugnt och behagligt högfartsdrag då. Har du någon tips för hur man hittar den farten? Alltså det lättaste är egentligen att man någon gång testar på ett band, eller att man får ett sånt där laktat. Vad heter det? Tröskelpass då, eller ett Tröskeltest. Ja, tröskeltest. Där man får köra olika nivåer på bandet då, och sen tar man laktat efter varje nivå, så får man se hur det stiger, och då får man en puls, en pulsgraf efter det också. Då ser man lite grann ungefär vid den här pulsen så ligger jag på 2 laktat, ungefär vid den här pulsen ligger jag på 3 och sådär. Och sen är det absolut en känsla som spelar in också, men det är nog det bästa, så att man får lära sig lite grann, och sen får man lära sig ute själv då. Men om man inte har tillgång till något sånt, då det gäller bara att du ska kunna, det är som att tänka att här ska jag kunna ligga i över en timme i samma fart. Pelle blir med. Hur ska du hitta en fart du kan hålla i en timme idag, Pelle? Ja, det blir väl att testa, se, börja. Jag vet inte riktigt om man ska våga försöka hänga på den där i några 100 meter. Eller om man... Nej, men det beror på hur det känns. Det är bara börja hitta rätt fart, inte trycka på för mycket alls direkt, utan det är bara ner i lagom fart, och sen är det ligga där och köra mina 60 minuter som jag ska ha. Så det är inte stressa och inte köra för fort, utan ligga rätt bara. Du är ju yngre, 18. Vad har du lärt dig om konsekvenserna av att göra fel och hur det blir om man gör rätt? Nej, men det är väl... Det kan bli jobbigt om man gör fel. Det kan bli tufft för träningen utöver det. Om man ligger för hårt då. Kan bli sliten av det om man ligger och bildar syra i 50 minuter liksom effektivt. Då kan det bli tufft för träningen utöver det. Så det är väl framförallt det då. Hur skulle du beskriva känslan, tröskel, intensitet?
Om du inte får titta på en laktatmätare eller på pulsbandet. Det är väl hyfsat jobbigt men behagligt, ska jag säga. Det går, men det är ju inte att man bara myser sig fram liksom. Utan man får ju ta i fortfarande. Det får man. Ja. Det blir kul att se. Det blir kul att se då. Eller? Det här passet har ju Pelle laddat för sen förra året. För att han snittade 20 sekunder efter mig, så att han ser fram emot att han är 20 sekunder bättre i år. Att jag förhoppningsvis har blivit lite sämre, så att han ska hänga på mig och förhoppningsvis slå mig också. Nej du, det är tröskel idag. Strikta restriktioner har jag fått. Bara tröskel idag. Jag ska inte över. Det är det vi väntar på, Kalangen. Ja? Det är det vi väntar på. Ja, men jag fixar reservstav till dig så du får ta att det tar en minut. Helt otroligt. 8 minuter sen. Blir inget. Ja, fan vad bra. Kör vi. Jag gör det här bara. Det här vi ska snurra runt. Kommer därifrån, runt och tillbaka. Flower turnaround point. Det blir bra det. Ligger en jävla blomma 1,5 kilometer bort vid hela som vi ska snurra runt och sen tillbaka. Och sen är det mål vid brandskylten. Det är blomman är det spurtpris. Presentkort på Eleanor Angelblomster. Det är roligt. Ja, det är lätt i mumma. Olle Jonsson, kunskapens källa. 30 sekunder om ämnet tröskelträning. Ja, jag skulle vara tyst tills jag förhandlar med Fredrik Anger om stimpengar. Jag får ligga här bakom gubben. Olle, drar du? Nej. Hängde inte med på spurtpris i blomman där. Såg han inte. Surprise. Jaha. Drag 3 av 8 på ett tröskelpass. Är du trött någonstans i kroppen i det här läget? Alltså man är flåsig. Men annars känns det bra. Som det ska. Vi är ett bra team. Starkt upp eller? Känns bra. Kul att se. Kul att se. Edvin börjar bli lite grann till åren nu, så det är bra att det fylls på underifrån. Det är Väldigt skönt att se. Väldigt nere på mina rekordtider nu. Det är inte bra. Ja, jag såg precis Helle, Edvin och Olle svischade förbi här. Om Kläbo, Amundsen, vanliga som annan norrman ser här och lägger. Nej, det sa jag inte. Vi får klippa bort. Men Sorry, visst.
Big P i form AB. Ser vi om den. Akta dig Tage Bor, akta dig Eddie. Akta dig Måns Raval. Hur långt in i tröskelpasset Edvin och vad är känslan i kroppen? Ja, vi har kört 6 stycken. Det är en till på schemat. Så det blir 70 minuter. Har du fått bitet ihop någon gång hittills under passet? Ja, det var nog den här då. Körde på lite mer bortåt. Fick jag skicka fram Olle och så fick jag grina lite illa. Hur mycket kan man tolerera att grina illa då på ett tröskelpass? Ja, men nu är vi så långt in i passet så nu grinar man väl mest illa för att man är så här trött i musklerna och kanske inte laktaten stiger, men tröttheten i musklerna finns absolut där. Trötthet finns? Ja, trötthet finns. Men som Edvin säger så är det ju inte farten som ska bli jobbig utan det är att man gör det länge. Typiskt tröskel. Känns lätt i början, sen åker man lika fort och det blir bara jobbigare och jobbigare. Nu är det sista. Det har vi. Woo! Ja, men vad roligt att tassa med hela passet då, en timme. Ja, ja. Släppte lite 10 sekunder de 2 första dragen. Upp för backen på slutet. Taktisk. Rutinerat. Jajamän, sen var det bara att gå med. Det var kul. Betygsätt och motivera ditt genomförande som tröskelpass, Olle. 1-10. Nej, men det var bra. Bra genomförande. Var ju smart att fippla fram ett par lite snabbare rullskidor så att jag skulle få dansa med fint. Men 7 jämna drag, hög hastighet, dansa bra tekniskt, kunde driva hög puls och jag är väldigt nöjd. Inspirerande att få köra med bröderna Anger. Jag undrar när de ska utmana oss i teamsprint. Jag och Arvid är ju regerande bröder och par efter i våras faktiskt, om jag inte minns fel. Kanske blir Pelle Edvin då. Vad vart det då? Ja, det var ju mot bröderna Danielsson. Den var viktig. Vad vart de då? Vi vart 6 tror jag. Edvin, genomförande 1-10 och motivera siffran. Sällskapet som drar ner då. Sällskapet som drar ner, annars är det en 9. Men med sällskapet så blir det en 8. Annars är det bra. Nej, jag tycker att vi gör det bra allihopa och vi hjälps ändå åt på ett bra sätt och krigar med varandra. Eller håller hastighet, håller hög hastighet och så får man kliva bak och så går det lite lättare men man håller fortfarande upp hastigheten och rörelsemoment där. Så att, det var väldigt bra. Kul att köra med Olle och Pelle Anger. Så oroväckande stark Pelle bara. Disciplinen i tröskelzon då, var det någon gång du behövde avväga eller har det flyttat på? Ja, men det var väl, det vart för lite hög intensitet. Sen kanske det var lite lättare i början. Men mot slutet då. Så jag tror aldrig att jag tror att vi skötte det väldigt bra. Nu när du har det färskt då, hur mycket går det upp och ner under ett 80 minuters tröskelpass? Jag tycker då att vi håller det så pass kontrollerat att det går ganska jämnt ändå. Det är liksom ingen riktig svacka någon gång utan vi håller jämna tider och vi hjälps åt och det är klart att man kliver bak någon gång men ganska jämnt ändå. Om man backar från typ 16, 17, 18 års ålder fram till nu, ni kommer i mål här och ser ju ganska fräscha ut, ni har precis gått i mål. Hur har man lärt sig tankesättet kring tröskel? För det är ju inte det här att man tar ut så maximalt. Nej, men jag brukar tänka lite progressivt och så här, se att första draget är nästan en A2 och sen sista draget kanske blir upp mot, om de första draget ser jag kanske 1,5-1,8 och bara känna på banan och sen stiger laktaten med tiden också och så ska man försöka hålla samma tider. Ja, men då kanske sista draget då kanske det ligger på 4 så att det går liksom uppåt. Men att man aldrig ska vara över ändå. Då hittar man att sista draget eller hårdaste draget inte är över 4 då gör man det väldigt bra. Jäkla vetenskap. Ja, han kan pöjsen. Inte finta, han är bland de bättre i världen. Han har sett och läst. Måste ha gjort det. Kunskap är makt. Försöker jag gå upp till 97 under säsongen. Ja, tack. Tack för det. Vi hörs och syns. Nej.
24,5 i medelhastighet på de snabbaste dragen. Det är ganska fort. Ja, nu ska jag rabbla upp. 9.53, 9.52, 9.55, 9.47. Sen var den som gick lite saktare för vi stannade och vi körde stillastående start på den. Jag böt till lite tyngre rull. Sen gick den på 9.46 och så sist gick på 9.52. Så om man tar bort den där som vi, så är det ju ett plus minus 10 sekunder på alla dragen. Det är ändå ganska bra. Det är ändå ganska bra. Ska vi kika. Total stigning är ungefär 85 meter per intervall. Medelpuls ligger på mellan 155 till 167. Och då stiger det ju när jag går på lite tyngre rullskidor. Ett par slag. När kliver jag på dem? Jag kör sista 3 med tyngre rull på. Har du något pass att jämföra med från förra året? Yes. Men det får Lars Ljung komma med statistik från det. Kommer nog inom ett par timmar. Jag ser att de 2 sista hade medelpuls på 167. Det är ju i toppen av vad jag får ligga. Det är nog väldigt precis på gränsen. Det är maxpuls på 173. Då ligger jag nog på 4 laktat. Så det är ju liksom, jag ligger precis på gränsen och seglar lite då. Men det är bättre det att man håller tiden än att man börjar på 5 laktat och sen att tiden bara går neråt och laktaten bara fortsätter. Jämna tider är bra, då är det ett tecken på att man orkar hålla på hastigheten. Det här passet, vad gör det för dig som skidåkare? Ja, men egentligen så är det ett checkpass också då, så att det är en tuff träningsperiod. Jag har gjort det här passet i 4 år nu tror jag. Samma pass, samma vecka varje år. Det är ungefär samma träningsbelastning. Så det är lite check på hur man ligger till och så man inte ligger för mycket träning eller att man är för sliten. Nej, det är nog ett check på det att man ligger hyfsat i fas då, och att det bara fortsätter den här lite tuffare perioden då, så att man inte behöver dra ner på belastningen eller något sånt där. Tröskel som träningsform då, vad är syftet? Nej, men det är egentligen bara att man ska höja tröskeln, att man ska kunna åka fortare utan att det är ont. Lätt förklarat. Om man säger att förra året så åkte jag på 350 watt med 170 i puls. Då är förhoppningsvis att jag ska åka med 360 watt då, att det ska gå lite fortare. Med samma puls då, eller med samma effektuttag. Samma laktat så att det inte stiger. Så det är väl att man ska kunna åka fortare utan att man bygger på sig mjölksyra. Hur tycker du en 15-16-åring ska tänka som inte har provat på det här men vill göra det? Ja, men det är, när man börjar bli där 15-16 då tycker jag tycker inte att man ska köra så mycket tröskel innan. Utan då är det bättre med att tävla och köra kortare intervaller. Det är i alla fall min filosofi. Men när man börjar bli 15-16 där att man kan börja testa lite grann. Man ska såklart inte börja på 80 minuter tröskel eller 60 eller 70 heller. Men man kan börja på 40 minuter och då kan man ligga liksom upp mot 4 laktat också. Ska man ligga upp mot 80 så är det mycket viktigare att du ligger lite mer säkrare och lite lägre i laktat. Nice. Dagens lunch 11.30 till 14.00 inklusive salladsbuffé och kaffe nere på Ramenbergs mor Britas restaurang. Och där serveras det idag sprättrullader med vitunissås, kräftor, dill och kokpotatis. Och sen serveras morotssoppan som vi fick i måndag som var helt jäkla grym. Nej, det är inte ett U, det är V, det är vitvinsås. Där har vi det. Hoppas att ni har lärt er någonting av den här videon och att ni kan ta med er er egen träning mot vinterns tävlingar. Så kul om ni gillade videon och gillar att kommentera och ut och träna och ut och testa köra tröskel. Betyg till genomförandet då? Hur kändes kroppen? Nej, det var nog... Ska han sjunga i duschen? Nej, men det var en 8,5 ska jag ändå sätta idag. Det var jävligt bra. Det var god känsla. Bullshit! Vad ska jag sätta då? Ja, sätt en 10 för sprit. En 10? Okej, 9. Då kör vi. Så långt säker mig.